Idag ska vi titta på några av de sjukaste husen du kan köpa på Hemnet. Vi har till exempel den här lilla fyrkanten för 29 miljoner kronor i Stockholm innerstad. We have this funky looking thing. Och den här som jag bara kan likna med ett slott. Men innan vi gör det, ett litet ord från dagens sponsor som är Anyfin. Vi har inflation, det är dyra elräkningar, det är dyr mat, dyr bensin, dyrt allt bara. Livet är dyrt. Och är du någon som har lån och krediter, då kan jag ge dig ett solid tips, nämligen just Anyfin. Och så här, säg att du har köpt typ ett nytt kylskåp på avbetalning eller någonting. Räntan på den avbetalningen, skitdyr. Massa hundralappar som bara tickar i månaden som du inte får någonting för. Och många tror att du kan inte göra någonting åt de pengarna som bara rullar i. Men det kan man i vissa fall göra. Det här Anyfin kommer in i bilden. Du fyller in en liten ansökan till dem med din kreditbelåning då. Skickar iväg det. Anyfin kikar på det och säger, kan vi göra någonting? Kan vi sänka dina kostnader? Och kan de hjälpa dig att sänka räntan, då kommer de göra det. Så att du antingen får en lägre månadskostnad eller att du amorterar av det här lånet snabbare och blir av med det helt enkelt. I snitt så kan de sänka kostnaderna för sina kunder med hela 38%, vilket är ganska mycket. Vilket då motsvarar i snitt 6300 kronor per kund. Den beror ju på vad du har för lån och så vidare, men ni fattar. Det är helt kostnadsfritt att ansöka, så att har du krediter, ja, du har ingenting att förlora på testa åtminstone. Kan de sänka den kostnaden så får du ett erbjudande tillbaka i deras app så du i lugn och ro kan liksom ta ställning till, vill jag göra det här, vill jag liksom. Du kan fundera över det i lugn och ro i alla fall. Känns det bra så accepterar du med mobilt i dig. Då betalar Anyfin av hela skulden du har hos din förra kreditlånare då, och sen betalar du då med den nya räntan till Anyfin istället. Om man kollar Trustpilot, då har de 2772 omdömen. 4,7 betyg. Alltså, deras kunder är nöjda. Testa och ansöka då genom länken i beskrivningen eller QR-koden här. Det tar bara 2 minuter. Och använder du koden SIMON för 1 månad räntefritt till mig. Tack så mycket till Anyfin från mig. Supporta kanalen, jag uppskattar dem supermycket. Tillbaka till Hemnet-husen. Ska vi börja med en lille klumpen eller? Ja, ni ser ju, det är ju ett otroligt läge. Ett stenkast från centralen för tusan. Men hus går ju då inte billigt. Det är 200 kvadratmeter för 29 miljoner kronor, så det är ju fett dyrt. 144 000 per kvadratmeter. Ni får väl se vad ni tycker, om ni tycker det är värt pengarna eller inte. Här har vi det i alla fall. Trevlig dörr, rent spontant. Det är liksom ett hantverk, ett snideri så att säga. Vi har även en liten gång här som jag inte riktigt vet var den går någonstans, men den ser italiensk ut. Oh, det känns som att vi är liksom på nere vid Medelhavet och har det lite gött. Eller så är det bara gammelsverige, jag vet inte. Man får detaljer. Titta, det här är ju trevligt. Det känns otroligt Italien, gör det inte det? Det är bara jag som tycker det. Jag vet inte hur Italien den känns i och för sig. Man hade ju nästan varit villig att betala liksom 29 miljoner för att slippa sig den jäveln. Men du får han på köpet i alla fall, gör vad du vill med honom. Det är kanske någon liten sån vette som skyddar byggnaden bara. Vad vet jag. Vi har här någon liten innergård eller någonting. Vi har pelare, där är något litet, vad är det för något? Inte är det ett badkavel, det är väl kanske någon liten fontän kanske. Så trasig ut. 9 miljoner ändå och det är, faller ner färg från väggarna och det, ja. Japp. Vi kommer i alla fall in i byggnaden. Man ser ju, det är ju gammelsverige så att det skriker om det. Den är gammelsverige. Det är nog alltså gammelsverige den. Otroligt mycket gammelsverige. Jag måste dock säga att det är rätt skitta väggar alltså. Tanta Luren är säkert också skit. Eller är det en övervakningskamera säger jag. Gammelsverige. Alltså ni, ja, ni fattar grejen. Vi har en öppen spis. Åh, nu 1618. Gammelsverige. Ja, det är så mycket gammelsverige. Jag vet inte, är huset från 1618 för dig, då är det jävlar är det ett gammalt hus. Det känns inte lagligt att man skulle kunna köpa hus med 400 år gamla. För sån sniderier. Ja, det är ändå trevligt. Här hänger ett hänglås dock. Har ni problem med inbrott eller jag vet inte hur mycket det än hjälper i och för sig. Det är rätt litet hänglås. Nyckeln hänger ju också i så att... Ja, bibliotek. Du får ett bibliotek. Kan man ha ett bibliotek, då vill man att det ska se ut så här. Det ska ju vara mörkt trä från liksom golv till fucking tak. Vilket är? Jag uppskattar ändå det. Jag tycker om trägolvet, jag tycker om biblioteket. Jag vet inte, jag äger ju fan inte många böcker. Jag hade haft typ 2 eller 3 som stod här i ett hörn och sen resten hade varit tomt. Men man kanske kan sätta något annat kul skit. För er som har varit med länge, ett anatomiskt öra kanske. Du får sådana små dammar. En liten damm som stirrar på det. Det är i och för sig rätt läskigt. Det hade jag ju inte uppskattat. Det är ju... Jag antar att de är fina gäst, men som sagt, de är lite det är obehagliga. Här kan man sitta, vänta på döden så att säga. Stirra ut genom fönstret bara och undra varför la jag 30 miljoner på detta. Du får gammelsverige tavla. Det är huset. Du får huset på bild. Eller... Tar de med sig, de som bor där idag, tar de med sig den tavlan. Ska titta på huset. De ska påminna sig om vilken fantastisk deal de gjorde när jag köpte det för 30 miljoner. Det är ju mycket fläckar och skit alltså, det måste jag ändå säga. Men tapeten rasar av här och det är ju fläcket och det ser ut som att det finns en doft. Det kanske inte har målats om på 400 år, jag vet inte. Mer... spöke. Som sagt, fasad. Det är ju krackelerat och jävligt dock. Alltså när man betalar 29 miljoner har man inte högre förhoppningar då. Till och med den här markisen ser fan för jävlig ut. Ja, det är ju ett stort hus men jag vet inte riktigt vad jag känner för liksom. De kackiga väggarna som ser ut och luktar mögel. Så att jag tror, det är pass för mig på den. Inte för att jag har 29 miljoner men ni fattar. Men vi kan gå vidare och höja insättningen lite. 40 miljoner kronor. Falcon Hill. Jag vet inte, är det adressen eller är det liksom något man har döpt det till? Jag vet inte, där är ju Falcon Hill då. Sjukt hus i bakgrunden. Allting ser ut som att det är byggt i The Sims bara. Ni vet, man gick in och gick lite för bananas i The Sims. Men vad fan är det här för någonting? Ett litet UFO. Ja, ja. Torn. Stort är det i alla fall. Det är allt detta här och här händer grejer. Jag vet inte, det är en stor jävla tomt. När jag tittade på de här bilderna första gången så tänkte jag så här, ja, det här är ju dina grannar bara. Det är bara ett annat knasigt hus som ligger nära. Men nej, nej, nej. Jag scrollade ner lite sen så insåg jag att fan, du får även allt det här runt omkring till. Det är liksom det här huset, det här jävla stallet här borta. Den här lilla sjön. Alltså det är hur stort som helst. Men såklart undrar du hur det ser ut på insidan. Här har vi köket. Där hänger det något litet knyte. Jag vet inte vad det är för någonting, men ta ner det. Det är Coca-Cola-maskiner av dem. Det är ändå lite fett. Det känns jävligt 90-tal av en sån Coca-Cola-maskin. Den passar ju inte in i det här köket för shit då. Jag menar det är en mishmash på så här golvet, Coca-Cola-maskinen och de här jävla trä... whatever. Lite märkligt. Vi har det blå rummet med lejon. Spabad får man. Ja men såklart, om jag ska lägga 40 miljoner då ska man fan ha ett spabad. Kan man sitta och ha det gött. Titta ut över liksom de skånska slätterna. Det här älskar jag dock. Ful lampa, men träden. Alltså att ha ett litet orangeri. Nu är det inte så mycket plantor här inne i och för sig. Jag skulle vilja ha ännu mer. Men fy fan vad trevligt. Sådana små träd. Det känns som att du har liksom skogen hela vägen in på dig. Man kunde önskat en bättre kruka här. Bättre kruksituation. Men förutom det. Vi har någon spad. Del med inomhuspool. Här kan man ligga och ha det göttans. Mishmatch på solstolarna. Det är tre olika, men det är Las Balmas. Jag uppskattar lite Las Balmas-känslan då. Det ska jag ändå erkänna. Vad är det här för någonting? Det vet jag inte. Du får ett eget kattpensionat. Ja, men varför inte? Varför inte? Fängelse var jag på väg att säga först, men ja. Sen har vi ju det här huset då. De ser ändå sjukare ut på utsidan. Det är så konstigt. Arkitekturen på det här huset är fan i mig helt galen. Och galnare blir det när vi kommer in, kan jag med. Det är i alla fall två stora klumpar här där på sidorna som ni kan se. Och en lite mindre klump i mitten med då tillhörande liksom, ja, flyglar eller vad fan det heter. Minst sagt ett underwhelming kök får man väl säga. Ja, det är ju skitfult om man ska vara helt ärlig. Lamporna knasigt placerade. Den här ser inte riktigt ut att passa in för det blir ju hål här och det var inte snyggt. De här träluckorna ser föråldrade ut. Alltså allting är bara så här. Ja, det är inte snyggt. Man kunde valt så mycket bättre grejer. Vi har även någons man cave. Rowline. Copenhagen Cup. Ja, där ser man. Det är någonting med hästar i alla fall. Här kan man sitta och ha sina möten eller något. De vill ju att det ska kännas lyxigt, men jag känner inte lyxen. Har vi något annat märkligt rum? Ja, tomt är det ju förutom den här helt sjuka liksom. Kallar man det en soffa eller är det mer en bänk? Ja, det är ju en träsoffa eller något. Jag ser även här nu. Vi har svärdet i stenen. Ja, det kan du tycka är konstigt, men konstigare kommer det att bli. Det väntar nämligen något helt sjukt där inne. Du ser att det är sådana dörrar man öppnar så. Vänta bara. Och där inne har vi nämligen... ja, det här rummet då. Ja, alltså, jag vet inte. Fråga inte mig. Fråga inte mig. Det är ju ett riddarrum. Rustningar, långbord, medeltid. Jag vet inte. Ja, alltså fråga inte mig. Det är ju när mycket pengar möter ett konstigt särintresse och de två världarna liksom gifter sig. Då sker den här typen av saker. Jag kan tycka det är lite fett, men det är också lite så här. Det är också jävligt märkligt. Jag vet inte riktigt. Vad ska jag bjuda hem folk och ha en middag? Hur jag ute? Jag vet inte riktigt. Följer de här rustningarna mig? Men ja, du kan ju leka Game of Thrones om man nu gillar sånt. Eller, vad fan vet jag. Jag älskar ju det någonstans. Även om det är något det märkligaste jag har sett i liksom bostad annonsform. Så ja, men jag supportar den då. Jag tycker ändå det är fett. Du är redo för Halloween om inget annat. Oh, titta vad vackert det är. Skåne. Ja, men det var den då. Ja, men jag förstår. Det är lite märklig i den. Den är faktiskt lite ett märkligt köp att göra. Det är en märklig sak att lägga 40 miljoner på. Jag förstår det. Kanske är du ute efter någonting lite mer klassiskt. Lite mer klassiskt. För bara 14 miljoner kronor. Det känns ju otroligt mysteriet på Greveholm. Jag ska inte ljuga. Också att det ligger upp på någon sån här klippa liksom. Ja, det är rätt kul. Det är ju som ett slott i miniatyrform typ. Du har någon minimal borggård. Ja, här kan du sitta och här kan man också sitta. Otrolig view måste man ändå säga. Tänk att gå upp på morgonen, titta ut genom fönstret och liksom mötas av det här. Det är sjukt ändå. Också 14 miljoner för hela det här. Det känns ju inte så dyrt. Jag menar med tanke på att den förra kostar liksom 40 miljoner och huset inne i Stockholm innerstad kostar 29, så känns ju 14 miljoner som en fucking kap. Det är också det coolaste av de här husen. Jag menar, tänk att sitta här och käka frukost. Fy fan vad mäktigt. Eller tänk att sitta här och äta frukost. Fy fan vad mäktigt. Ja, det är så jävla kul. Coola vägar, det här är kul. Allt är bara kul. Lite läskigt att vara själv på natten, absolut. Känns som det spökar deluxe. Men det är ändå fett alltså. Full tapet här inne, det ska erkännas. Men kakelugnen är ändå fin. Det här är liksom... Tänk förra... cigarrummet vi tittar på. De ville ju ha den här känslan, men fick istället det här. Alltså, tydlig skillnad då. Alltså, jag är så tagen av den här miljön. Jag tycker det är så... Jag vet inte om jag skulle vilja bo så i och för sig. Lite kul att gå runt och känna sig som en jävla greve. Men alltså, samtidigt, man kanske vill ha det lite mer modernt, liksom. Men det är ju magiska detaljer, det måste man ändå säga. Det går där som hall. Vem är man när man bor här? Ja, det är ju otroligt häftigt. Men det är också... Ja, det är bizarrt, är det. Ja, det är ju så bizarrt. Intensiv med sån röd matta, måste jag ändå säga. Men det är ju fortfarande ganska coolt, alltså. Det här rummet kanske inte lika kul. Kallt. Ja. Vad har man för litet möte här inne? Här sitter man. Vad har man sina undersåter här? Ja, nej. Intensiv tapet här. Varför har man lagt in plastmatta på golvet? Det känns ju som att man... Pissar på det här guldet bara. Ni kunde väl ändå behålla trägolvet, kan man ju tycka. Men absolut, okej. Ja, 60-tal här inne. Oj, alltså. Sen kommer vi in i köket. Köket är bara så här. Villa i Bromma. Ja, det var jag inte beredd på. Jag hade väl önskat att detta också hade lite mer medeltid. Första rummet var lite för mycket medeltid och detta är lite för lite medeltid. Jag skulle vilja ha någon sån sweet in between, liksom. Men visst, det är kanske nice att det, allting är liksom nytt och fräscht och sådär. Luckorna lite tråkiga. Jag är inte mycket för schackrutet golv eller tobianest, men ja, visst. Här har vi något skrymsle. Här uppe sover ju pigan, det vet man. Jag ställer på väggarna. Doktor Luthers. Ja, det är något bibliskt, tror jag. Jag kan inte säga. Och fri, säger jag. Vad fan står det där? Jämn och fri traktering, sa Geselius. Ja, har vi något annat rum? Gröna väggar här inne. Jag tycker ändå det är trevligt med sån tapet. Jag vet som sagt inte. Hade jag velat bo så tveksamt. Men tycker jag det är sjukt häftigt. Absolut. Och som sagt, magisk vy. Tänk att komma här och öppna grindarna till. Och man kommer upp till ett jävla superklump till hus. Det känns lite sekt dock. Men här, vad det fan är det där för något? Lite småsektig vibe, absolut. Men det är ändå kul. Det är solklart för mig vilket objekt jag hade valt om jag fick välja på de här tre. Alltså ponera att jag hade pengarna. Då hade jag ju 100% valt det här. 100%. Vi får en liten grön stuga. Kan man gå upp i den här? I det lilla tornet och sitta där? Jag vet inte riktigt vad jag skulle göra där uppe. Jag tänkte säga, det vill jag göra. Men jag vet inte riktigt varför jag skulle göra det. To be honest. Inte att stirra ut på grannarna. Säg, haha, nej, jag har fan inte lika coolt hus som jag har. Ja, du må ha ett litet torn du också. Men det är inte hälften så stort som mitt. Du har en sån liksom bro över in till din tomt. Jävligt nära tågspåret dock. Det kanske är lite störigt. Lilla gröna huset bara vibrerar när tåget kommer körande. Titta, det är en sån spiraltrappa upp till det lilla tornet. Fy fan vad coolt det är. Jag älskar det. Jag älskar det. Engelsberg. Var ligger Engelsberg? Ja, men det ligger inte så jävla offen då. Det är liksom halvvägs från Borlänge till Västerås. Puff, där. Kan du bo för 14 miljoner i ett fucking slott? Tack för att titta, jag hoppas att videon var rolig. Ett extra tack till Anyfin för att de var med och sponsrade videon. Som sagt, vill du ansöka om att sänka dina lån och krediter, då gör du genom länken i beskrivningen eller den här QR-koden. Du har på riktigt ingenting att förlora på det. Så gör det, tycker jag. Så får ni ta hand om varandra. Så ses vi när vi ses. Oj!